Ja, välkommen till Hjalmers kök. Sven här. Idag är det internationella kebabdagen och vad vore inte då lämpligt kebab till middag? Jag vill börja med att hälsa alla gamla nya tittare hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag. Idag är det internationella kebabdagen. Jag har gjort kebab på längden, på tvären, på bredden, testat schysst käk, gjort egen kebab, men idag tänkte jag faktiskt gör det väldigt enkelt för mig. Ringa ner till den lokala pizzerian och beställa kebabtallrik. Och vad tror ni det vanligaste svaret är när man ringer och beställer på en pizzeria? 15 minuter. Vi ska se. Hej, jag vill beställa två stycken kebabtallrik med pommes utan lök. Det är bra så? Ja. 10 minuter. Tack, hej. Tack, hej. 10 minuter, jag hade fel i tiden. Ja, nu är hissen på väg ner till pizzerian för att hämta kebabtallrikarna. Ja, men då är vi strax framme vid pizzeria. Storings pizzeria står det på skylten. Det var dit jag ringde. Ja, nu har jag fått påsen med kebab. Nu bor jag liksom 25 meter från pizzerian som gör min kebab. Det kan inte bli mycket bättre än så. På väg hem, ska in i trappen och åka hissen upp och sen är det dags att svulla. Ja, nu är jag på väg upp i hissen och hämtat kebaben. Den har jag här i påsen. 2 stycken kebabtallrik utan lök. Det här ser vi gott. Tillbaka i köket var det hämtat kebabtallrikarna här. Röd sås. Vitlökssås. Det är precis som det ska vara. Och sen har vi kebabtallriken här, alltså som heter duga. Den är enorm storus kebabtallrik. Ja, men idag firar vi internationella kebabdagen, så det här är ju sjukt gott. Nu ska vi ta och käka. Men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas att jag inspirerar er att gå och köpa kebab idag. Får ni ha det. Tja!